Evo, donije opet, našli su krmade. Christian, du går också nere till vägen. Är du där nu? Jag går på en hund de håller. Han går vid den här parkeringen. Pazi, Asmire, ti dol. Evo ga, jedan je pucan bio. Vidjet ćemo šta je bilo. Vägen där nere nu. Fortsätter de 100 driver eller? Gick över till grannmarken där borta. Jag ska se om jag... Kolla där det finns blod eller inte. Asmir är inte långt från dig, vänta. Asmir väntar, Asmir. Hai požura, zavio sam i glavu. Sačkaj nek da vidimo kerav ga i dalje oplajavaju. Drži sam put sam blizu ove vode. Evo. Ja inte långt från dig. Zavio sam opet na čelo. Hej, venti onu majku. Pa da, Kristijan. Opet.
Ova šut sad izaći, vidjeti da li ima krv ovdje, on prešao. Ja mislim, ajde vidi gdje je Skerov. Nije išao brzo. Jel veliki? Uf, jel veliki? Nije to. Ha, stan tu. Lego jedan tu tamo. Ja, det finns mycket blod. Det finns mycket blod. Kom in. Fortsätt. Sad stresa. Ja, det är på gränsmarken. Kom dit. Sad se tresa. Dobro ska trefi, čuti. A ja tänkte de ligger. Asmire, nemoj ići ti. Ako treba ni s autom. Upali se četi da te ne izleti kod. Ja såg grisen. De ligger. Ta! Ton! Evo ga, još jedno za danas. De lever, fy fan. Evo ga, ovo je strelac, moj sin bio. Evo, ovo je strelac, u mene je sin. De lever. Ja. Ja. Ska jag ta åt? Ja, det är bättre. Tutsiga! Tudon jebem mimo! Tutsiga! Tutsiga! Tudon! Känns det fel att skjuta honom på någon annans mark dock? Eller inte skjuta. Eller ring fråga först. Ringer du då? Nej, jag är inte ring.
Evo ga još jedan. Još čuo. Evo još jedno krme. Ali živo je još. Ja, Asmir ga puca i pogod ga i preleća preko puta opet vam. Ovo drugo. Nađeš i goramo skroz. Ko 16 ga nek našli. Ja. I tako. Ovo je već. Ja, ali dobro je ga sastavi krv je brale ko nered. Ja. Ušli smo sanda. Nije još, ima Kristijan. Han ligger strax. Haj, čućemo se. Haj. Ha, pitaj njega hoće. Ja, men det är bara att leva. Den heter podcast. Ha, koja? Pitaj ga. Vill du Kristijan jag skjuta från mina? Ja, det är bra. Ja, vänta, ja. Kom, Don! Vänta, först jag tar hundar. Eller nu. Vänta, nej! Sigga, nej! Vänta, där de hundar. Kom! Sigga! Kom! Don! Kom, Sigga, kom! Nej! Sigga! Don! Kom, Sigga! Vänta! Sigg! Gratulerar, fy fan! Roland skulle ringa. Alltså, dra ut han skulle ringa. Evo ga još jedno, danas je dvoje ostreljeni. Ali dobro su ga, blizu su ga bio strefio. Evo vidiš gdje smo crijeva ispali. To, maca! Vidi gdje onaj. Vidi gdje onaj kjer. Jedan je kjer otjerao na drugu stranu. A šta rade momci, pobiše sve živo. Nazov ga kaže, evo ga još jedna. Pitaj ga, vil en till. Ostavio sam gore ižu sad. Gdje? Pa ću sam stavio na 18. Pa nisam ga stigao uzeti. Potiču tamo. Ma crku ubijam da je ostao. Neka? Nej. Ja, tjena Anders, det är allt. Jag tänkte bara säga att jag har fått en Fast, ja, det var jag sköt först och sen gick den över till grannmarken och vi fick avliva den där fast Roland skulle ringa och snacka med dem. De jagar ju. Det är ju till Kärlsveds eller vad det heter. Ja, den kanske var put prema 12. Ja, det är ju precis... Den vägen till... Den där vägen till Återlätt. Precis mitt mot den. Ja. Ja, han skulle ringa och prata med dem. Ja, det var okej. Fy fan, ta dem här. Ja. Ja du. Tjej. Vänta, jag ska se. Jag vet inte. Sågar eller? Vänta. Nej, inte så himla stor. Den är större än den. Och inte morsan känner. Vänta. Vänta, vi ska bara kolla. Den har liv. Det var Michael.
krmača, ali nije koče. Ja, det är en sugga. Fast alla hon har inga kultur. Ja, bladet följer Ja. den med kniven. Ja. Ja. Jävla kaxig. Ja. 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 Ja, precis. Pitääkö Cholonilla ove? Ako bide. Vill du ha den eller Christian? Okej, då kan jag fråga Christian om man vill. Ja. Ja, Ja, just det. ja, jag kan kolla. Nej, kom. Ja. Näkka, tuots. Ja, Nej, det det var var- bra. Ja, tack. Ja, det var bara dröt. Ja. Okej. Du ska sätta den andra grisen som sprang han iväg. Hon är mycket större. Velke? Ja, jag såg den spår. Inte jaga mera idag. Fy fan. Kolla, Christian. Hur mycket folk? 3. 3. Det är effektivt. Ja. Då kan Därför- man flytta runt. Ja, flytta. Därför jag sen de står, därför är jag arg. Är det en sugga eller? Ja, jag tänkte de suga. Ja, det är sugga. Ja. Men det ser inte direkt ut. Nej. Det kan ju till och med vara en gylta. Alltså. Ja. De har lite. Oj. Nej, Men jag såg inga kultingar springa. nej jag Den här också. var ju Ja. större. Nej, de är inte har förut kutlingar. Det, kolla, det är inte Nej, syns. nej precis. Ja. En gylta. Ja, ja. Hörs i tid. Ja. Räcker den? Anders sa att vi skulle försöka ta ut den där nere vid väglådan. Ja. Då han tog ut sin innan han drog. Får du inte slicka den? Aina slickar med dig, Christian. Ställ dig bredvid, jag ska ta fort på skyltan. Kom, Dan. Vänta, jag tar mina hundar. Fy fan. Beota igenom vaikka. Öppna. Christian, vill du hämta din bil eller? Det låter obos. Kom. Stavove da pomogu. Go in. Ilo kuć. Pitääkö se krmeo? Christian. Stačka, ali da vidimo šta će oni. Stačka. Počnemo čekati da vidi šta je sa... Skulle Roland höra av sig? Så vi tar det. Han fick tag i det och hämta. Šta? Knogsmusik. Ha? Smedmusik. Šta hoćemo li čekati? Pitääkö će on krme? Vill du ha? Det är inget att hänga. Ett litet förråd som är så här. Aha. Precis en andra fick plats. Uzet ću mi. Ajde, vidjet ćemo. Pa ćemo torkati, recimo kad osušimo da ćemo. Då tar vi den och vi styr. Ili ako ima prijatelja ko će, nije problem. Ili ćemo mi. Uzet ću mi. Ja. Ni torkar sen i dela. Ja, Ja. det är smart. Ja. Men vi hämtar min bil för vi slänga upp. Ja, Det är eller, ju ja. redan blodigt där. Ja, det är bra. Inte hundar. Vi pratar fort. Ja, jag tar. Vänta. Vi gör något kis. Fort som jag är under. Ja.
du stannar. Ja, jag stannar kvar. Asmi, kolla på andra hunden. Aha. Odiga, hoš ga ići uzeti? Odi ga uzmi. Vabni ga. Dom ta andra hunden. Telefon. Telefon. Čiji? Min. Može jest.